Ja, hej hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt Blocked In här på vår kanal. Hej Whippet! Fy fan vad du fick slut på syre där! Ja, men märkte du hur mycket jag härmade dig där? Vet du vad du var syrebrist där du? Nej, det gjorde du inte alls det. Du lät inte ens som mig, det var dålig efterliknelse. Eller hur gott folk, visst var det en dålig efterliknelse? Nej, det var inte dåligt. Jag sa exakt som du säger. Hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt på vår kanal. Hej Figgen, så säger du typ alltid. Hej Figgen! Ja, det faktiskt... Du ser. Jag fick det skit i halsen här. Du ska inte äta. Bye, Whippet. Nej, om man ska inte stoppa ärtor i näsan och köttbullar i öronen. Nej, jag vet. Du ska inte stoppa köttbullar. Kommer du ihåg sist vi spelade här? Ja, berätta mer. Då whinar du en massa om det här med sten. Ja. Ja, det är jag idag. Ja, jag har inte heller hittat alla stenar så att det, du är inte ensam. Shit. Du har inte alla stenar i lådan. Mm-hmm. Ah, men, they're not stones, they're minerals, Marie. Ursäkta? En grej från Breaking Bad. Jag har inte kollat på Breaking Bad. Ja, du är dålig. Nej, alltså, du klagar på att jag är dålig när det gäller serier. Ja, men vadå? Visst är det en av världens bästa? Liksom. Nej, vet du vad? Jag fann inget intresse för det bara. Jag tittade ett avsnitt eller två och sen bara kände att nej, det här är... Ursäkta? Ursäkta? Jag har väl inte märkt att jag är dålig att göra. Jo, du är dålig. Om inte du gillar samma saker som mig är du dålig. Okej. Okay. Mm. Det var på det här sitt val förra veckan. Ursäkta? Ja, du ser. Ja, okej. Okay. Igen. Jag vet inte om igen. Han är den som har suttit i Ryssland. Bara den enda som har suttit längre tror jag det är Stalin. By fear skulle jag vilja säga. Ja, by fear. By far. By fear. Det var roligt skämt, men jag vet inte om du... Nej, okej. Okay. Skitsamma, skit i honom. Ja, det var du som drog upp den, den rackaren. Jag vill inte säga för mycket, för då blir man väl... Nära ryss här på det här igen. Kommer du besöka? Nej, men alltså... Jag måste fortsätta ändå, känner jag. Nej, gör inte det. Kort grej. Nej, bara okej. Okay. Väldigt kort som fan. Ja, och det är att många ryssar säger så här... Ja, men alltså han är jättekorrupt och ond och så vidare, men vi har ju inget annat val. Nej. Har man något annat val då? Ja, det tycker jag. Det tycker du. Ja, men det har man faktiskt. Ja. Så. Då, let's put it åt sidan nu. Hörde du mitt skämt? Nice try. Vet du vad det sjuka är? Nej. Jag har inte hört dig idag. Vadå inte hört? Jaha, du... Jag bara, men jag har ju suttit och gaggat här jättemycket. Jag vet, men jag har inte hört dig idag. Har vi spånat långt bort från varandra kanske? Mycket mögligt. Har du sänkt på ljudet? Har du hört mig? Nej, inte vad jag tänkt på. Jag har ju suttit och gaggat här som sagt. Oj, Whippet, du är dum i huvudet. Ja, det är du. Jajamän! Hur tänker du nu? Ja, jag prioriterar tydligen annat istället för svärd, så att... Det var direkt obra faktiskt. Det var det. Alltså, Whippet, vad gör du? Jag pratar med mig själv i tredje personen. Så. Prata med dig själv i tredje person. Är det ens möjligt att prata med sig själv i tredje person? Det vet man inte förrän man har testat. Om du pratar med dig själv i tredje person blir det väl så här, har du sett Whippet? Och sen säger du det till Whippet. Dig själv. Ja, typ. Ah, så kanske det blir. Mm. Då blir det att du pratar med dig själv i tredje person. It's true. Jättekonstigt beteende det. Ja, det är det faktiskt. Jag måste sluta med det. Ja, det är säkert medicin för det också skulle du säga. Ja, förmodligen. Låter som att jag tar sjukt mycket medicin när du säger så. Det gör det inte Whippet vad jag vill. Nej. Nej, det gör han faktiskt inte. Inte vad han heller vet. Dina vårdare har inte riktigt berättat vilka mediciner du får i frukostgröt. Exakt. I frukostgröten. Vad länge sedan jag åt gröt i frukost. Det är fan gott. Tänker är du och jag på samma karta? Nej, det vet inte jag. Oh, det var tydligt. Okay. Jag startade upp min egna realm. Hoppade in där bara för att ha en chans. Märkligt. Jag har inte fått så mycket diamanter då. Nej, det är synd för dig. Mm. Cry me a river. Artist som gjorde den låten då? Justin Timberlake. Jajamän, år... 2002 kanske. Ja, jag skulle gissa på 2003, men vi säger 2002 då.
Ni som kan, kära tittare, ni kan ju faktiskt kommentera då vilket år Primary för med Justin Timberlake släpptes. Så inte googla nu. Vilket, av vilken anledning gjorde han den låten? Han gjorde slut med Britney Spears. Jajamän! Eller var det Britney Spears som gjorde slut med han? Jag kommer inte ihåg. Nej, jag tror det var han som gjorde slut med Britney Spears. Ja, så var det kanske. Ja, vad bra. Kärleksballad. Ja. Mm. Nej, ingen ballad. Ja, men den var ju anti-kärlek skulle man kunna säga. Den var sjukt populär i alla fall. Ja, det var. Lite som mig. Ja, okej. Okay. Awkward. Den tystnade nu. Nu hör jag. Tog sitt lilla tag, men nu hör jag. Jävligt. Cry me a river. Och snart kommer du, vet du, med din jädra armé. Ja. Army of Souls. Army of Lovers. Om tillfällighet så fick jag faktiskt Efficiency 2 nu på min pickaxe. Det var klart. Det låter sjukt snabbt. Det är sjukt snabbt. Jag tror man tjänar ganska mycket på det då. Det gör man definitivt. Absolut. Absolutely. Jo. Och hugg ner skiten så. Vad är det här nu då? Är det där? Vet du vad? Kan man göra så här? Kan man? Alla för fuck's sake, du måste skoja med min doja. For fuck's sake! Så här, kan man göra så här? Det är klart att man kan. Ja, tydligen. Jag satte ihop två saker av någonting. Det var Sharpness 2 och Sharpness 2. Ah. Sharpness 4 blev det. Blir inte Sharpness 3 då? Jo. Det här är att ljuga. Det tänkte om jag uppskattar. Det gör du faktiskt inte. Hej! Nu kommer vi. Nu kommer han. Nu kommer han. Så här gör vi nu. Sen gör vi så här. Det gör vi, ja. Jajamän. Varför är du så tyst, Higgy? Därför jag är arg på mina levlar. Var inte arg på dina levlar. De har inte gjort dig någonting. Nej, det är sant. Dina levlar har inte gjort dig någonting. Dina levlar har inte gjort dig någonting. Nej! Nej, det är inte fel! Hej då, Figgy! Hello! Eller? My, what the fuck, eller? Man? Dö! Ah! Oh, det där måste vara nära ögat, du. Ja, det fyra hjärtan gav, tror jag. Men vad fan, varför tog det så lång tid på att dö? Det är för jag fick äpplet till slut. Ja. Oh. Jag fick det lilla äpplet. Och sen så hade jag faktiskt bättre armor än dig. Hade du full diamant? Nej, hade du inte. Nej, jag hade bara allt utom huvud. Ja, fast jag hade järnbyxor. Ja, med protection 2 på. Aha. This is true. Och sen hade protection 2 på mina skor, diamantskor. Ja, jag trodde jag hade en chans där faktiskt. But you had not. Och jag blev lite rädd när du sa, eller? Eller? Ja, men det kändes som det tog så otroligt lång tid. Eller? Oj. Vilken bra start jag fick. Då är vi allgott! Jag är inte allgott. Det är jag faktiskt inte. Det är helt korrekt. Det är inte sant för det är jag faktiskt inte. Du kan vara en allgott. Jag är däremot inte en allgott. Nej, du är en brigott. En en brigott. Inte sponsrad video. Hör av er. Skulle du verkligen? Men Bregott, har du äter du Bregott? Ja, jo. Ah, Bregott.
Bregott på en ny, ja, en ny bakad bulle. Jag vet inte hur relevant det är att bli sponsrad av Bregott. I gaming. Jag hade gjort vad jag hade gjort. Nej. Jag hade tagit min dator, gått ut i en hagar och satt LAN, gaming LAN i Bregottfabriken. LAN i Bregottfabriken. Ja, jävla bra idé va. Oj, shit. Här har jag. Gaming i Bregottfabriken. Jävla typ. Sämst idé ever. Fast ändå inte. Finns nog inte att den är sämst. Det finns nog sämre idéer. Ja. Kan jag få det jag letar efter? Det, där har vi sånt. Åh, herregud, vad massor vi hade där. Oh. Nu går det inte bra, nu går det inte bra. Det är som vanligt för figgen. Nej, jag säger inte att du är dålig. Jag säger bara att du har lite otur när du tänker. Du, jag tänker oftast bra, men... Från tanke till liksom att synapserna ska nå min... mina händer. Din... det är där problemet. Tankarna är inget fel på. Utan det är just det där synapsernas väg mot resten av kroppen som... Mot oändligheten. Hur tycker du att det går? Det går sådär, så det. Ja. Det är okej. Okay. Vart har vi dig då? Vart har vi dig då? I högra hörnet. Gott folk! Glöm inte lämna en fet tumme upp. Vi satsar på 2 miljoner tummar idag. Mm. Och så kommer de här kommentarerna. Tumma upp om det är under 2 miljoner tumme. Va? Man får sådana kommentarer ibland. Jaha. Får man? Ja. Så det... Så... Va? Ja. Jaha, jag hade inget... Kan du förstå de här förut som säger att man ska tumma upp avsnittet innan man sätter igång? De vadå? Som tittar på det kan inte veta än om det är det vi har att se på. Nej, fast jag kan... Jag kan förstå det, för att om det är många som kollar på en, typ ja. Du har haft någon som har kollat på dig i ett år. Då vet man redan. Då vet man redan vad som kommer komma i stort sett. Vad man kan förvänta sig avsnittet. Och vill man då vara en trevlig följare, som de flesta oftast är, så brukar de hjälpa till med tummar upp. Och tummar upp gör egentligen bara så att man förhoppningsvis kommer bättre i algoritmerna. Så att man ses... Det är ingen som vet om det faktiskt påverkar det. Nej, det är inte riktigt. Kommentarerna påverkar mer än vad tummarna jag fick. Men det är ingen som vet det heller. Så att det... Nej, men vad jag tror sa jag faktiskt. Ja, det sa du faktiskt. Jag sa inte att du sa att du trodde eller någonting annat. Jag sa bara som det var. Du behöver inte bli kränkt här nu, Figgen. Jag är kränkt! Ja. Du äter också kött. Ja, det är jag faktiskt. Mm-hmm. Inte just nu dock, men... Och du är en... Jag napsar på rumpstek. Det är alltid när vi spelar in. Det gör du, ja. Sjukt konstigt, men okej. Okay. Faktiskt. Väldigt... Ja, du sitter och gamar. Vad äter du då? Liksom, Kurunoko eller vad äter man när man gamar? Sådana stereotypiska, jag vet inte. Rumpstek tydligen. Rumpstek, ja. Ska vi se vart figgen är. Det tycker jag. Alltså, vad... Sjukt mycket. Hopp. Sjukt mycket pyttlar ju grejer här du vippidippit. Ja. Så där. Nu snackar vi. Tackar. I hear you man. I hear you. Hear you. Ja, nu hör jag dig. Nu är jag nervös. Det är det, ja. Oh, hur mycket diamanter har. Du är väldigt nära mig nu, känner jag. Ja, det känner jag också. Det luktar whippet! Visst luktar det gott? Nej. Ja, jag är också lite nervös nu faktiskt. Öppnar du precis i kista? Kanske klickade jag fel. What the fuck?
Nu är du väldigt koncentrerad här, känner jag. Ja. Du stöder här. Ja. Fan, vad du är så... Du ändrar din... Du ändrar vart du är hela tiden. Nej. Jo. Jag vet inte. Ah, jävlar vad rädd jag blev! Ja, någon gång så är det min tur. Nu vinner du. För du fick äpple. Ja, fast du har fått in 3 slag med. Ja, det hjälper inte. Du står i mig! Äckelpotta! Åh, jag skulle äta det där äpplet och jag först träffar jag ett städ och sen träffar jag en fucking workbench. Fan vad tur du har där. Äckel! Oh my god! Äckel! Åh, whippet äcklig, whippet äcklig. Släm i halsen. Okej. Okay. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp för mer Blocked In. Glöm inte att kommentera. Prenumerera och kika in nästa avsnitt som kommer imorgon här på vår kanal. Ja. Ses vi då. Hej då. Hej hej.